Idag tänkte jag att Ricky får visa en övning som man kan göra om man har en häst som tycker att det är jobbigt att åka hästtransport. Och då har vi satt upp vita plaststolpar. Vi har gjort två stycken gångar. En som är nära staketet och en som består av stolpar på båda sidorna. För att det ska vara lite olika. Och den ena är då lite trängre än den andra. Och i början kan man ju sätta de här stolparna lite längre ifrån varandra så att det blir lite lättare för hästen. Sen får han helt enkelt belöning, klick och godis, när han tar ett steg självmant fram in i den här lilla gången. Så att han tycker att det känns okej hela tiden. Och är hästen väldigt tveksam i början så kan man ju bara flytta stolparna lite längre ut så att de får lära sig det här. Och sen är ju målet då såklart att flytta stolparna närmare och närmare och närmare så att hästen blir van vid just sådana här trånga utrymmen. Så det är någonting ni kan öva på om ni har en häst som tycker att det är jobbigt att åka hästtransport. Tack för att ni tittar. Hej!